allihopa och välkomna till Lördagsgodis. Det är jag som är Siffer och det här är en svensk programserie för alla som älskar spel. Och spelet vi fokuserar på just nu är Elder Scrolls Online. Och vi vet alla att det snart är dags för release för spelet. Det är inte så långt bort nu, det är ungefär en vecka kvar. Och då kommer vi kunna hoppa in och spela. Visserligen i första Lördagsgodis då, som sker nästa helg inför Elder Scrolls releasen, så kommer jag ju inte hinna med eftersom vi kommer först bli tillåtna att börja spela söndagen. Vilket är lite synd då, för det hade varit skönt att ha fått med lite där då. Jag har inte så jättemycket material kvar. Jag har ju filmat lite från beta när jag sett det mesta. Och sen har jag även några små klipp här också som kommer rulla igång här i bakgrunden medan jag pratar då. Men i alla fall, Det vi kan se som mycket intressant i alla fall med Elder Scrolls, om vi ska ta de positiva grejerna, de positiva erfarenheterna från betan nu när man ändå har hunnit testa spelet ganska länge och ganska mycket olika klasser och raser och så vidare, så känns ju spelet faktiskt väldigt, väldigt roligt ska jag säga. Och de roliga sakerna jag tycker här är just valmöjligheterna som man ger spelaren, just med karaktären och hur du levlar din karaktär och vilka val du har och vilka valmöjligheter när det kommer till vapen och när det kommer till abilities. Några problem dock som kommer troligtvis finnas med det här, som jag har pratat om när jag spelar betan, är troligtvis att det kan bli lite balansproblem i ett sånt här spel. Dessutom har vi sett också ändringarna som har skett nu då under de här månaderna då, när man började prata om release av spelet och förbokning och grejer, när man faktiskt laterade den här Explorers Pack som innebar att du kunde spela som vilken ras i vilken faction du ville. Så delar ju det någonstans upp det här att balansen i spelet kan ju bli skiftad lite med de tre faktionerna. Alltså en faktion kanske får mindre medlemmar in i sig. Det finns väldigt stora risker man tar när man har tre läger eller tre faktioner i ett spel, att en faktion kan ju bli väldigt, väldigt lidande. Och vi har ju även sett det när man har delat upp som två faktioner, som man då gjorde i World of Warcraft. Och ni som är lite äldre och har spelat lite längre vet också när ändringarna kom att shamaner kunde spela på aliensidan och även då att paladiner kunde spela på vårdsidan, vilket gjorde att balanserna blev ganska konstiga på servrarna. Det är något som även kommer kunna bli ett problem här. Jag tror inte man kommer ha problemet med det i början, då är gilder och sånt kanske inte är alldeles för stora just nu och spelet att komma in i den fasen än. Jag tror det kan dröja en stund innan man börjar känna av de problemen, men jag tror att de problemen kommer att finnas framöver. Hur man väljer att tackla det här, det är ju omöjligt att veta just nu, men man har satt sin sits där man har i alla fall lite jobb framöver sig för att få en balans när det kommer till PvP-biten, så ska vi säga. Om vi pratar bara funktioner PvE, så tycker jag att om vi ska prata hur det här med questningen går till och egentligen hur mycket det påverkar din story och så är det verkligen att det påverkar dig. Det gör det som karaktär. Sen hur många som kommer tycker det är intressant, eftersom vi har ju även gjort den här resan i Star Wars The Old Republic, och vi kan säga att jag tror många uppskattade storyn i det här spelet, men där man efter en stund när man har gjort de här questen om och om igen, då många quest är lika för varje klass, så kommer man att tröttna. Det är inget spel som du kommer sitta och nöta om och om igen. Det är ett MMORPG, du vill ha en karaktär, du vill utveckla honom och du vill gå vidare. Dock har jag hört ryktesvägen när jag var inne i betan och hört mycket diskussioner att om du gör ett val och du inte är nöjd med det valet vad det gäller dina abilities, så kommer du kunna respecka. Jag tror dock inte du kommer kunna respecka ditt klassval som du gör i början, utan då får du helt enkelt starta en ny karaktär. Men du kommer kunna ta bort abilities och flytta om dina poäng om du nu har gjort ett dåligt val. Det är inget konstigt om man gör det i ett sånt här nytt spel. Och vi kommer också prata lite om det här också, hur jag har valt och hur mitt tankesätt är inför releasen, vad jag kommer vilja spela och så vidare. När vi pratar om buggar, latency och så som har varit i betan, så har det väldiga problem. Det har varit väldiga problem. Jag tror det nämligen är så att Europaservern ligger nämligen i Amerika, och det kan ju bli en latency då som blir lite lång när det blir belastning. Det jag har märkt av väldigt mycket är i stora
zoner och nya zoner där jag kommer in, så kan det lagga till väldigt mycket. Jag tror ni kommer se där i några klipp också att det blir väldigt lagg in i spelet. Och det är väl inget konstigt, man har ju inte gått live än och så då. Men jag tror man kommer ha problem, särskilt när det kommer till PvP, då det kommer vara de här massiva striderna där det är väldigt mycket folk i samma zon, som kan påverka spelet väldigt negativt på den punkten. Dessutom har vi haft en hel del buggar som har gjort att quest har låst sig och man har inte kunnat komma vidare. Man har stått still. Det händer mig egentligen varenda helg jag spelade betan. Så att man får säga att det blev ganska mycket rapporter in om att här har ni buggar, de här questerna inte blir fixade på hela helgen fast betan har varit igång. Och jag kan inte ta mig vidare. Jag får springa upp och göra quest på en mycket, mycket högre level. Så det finns väldigt mycket orosmoment för mig där. Att när spelet går live, att det kommer vara väldigt mycket problem med release. Och det kanske inte är någonting som många utav er är så himla vana med, men jag ska säga att under årens gång då MMORPGs har kommit ut på marknaden har det varit fruktansvärda problem med vissa spel och fruktansvärda problem med release. Även World of Warcraft är ett utav dem som har haft fruktansvärda problem det första året med väldigt mycket buggar och grejer. Så att det här är inget konstigt för MMORPG-världen, men dock just nu i den här tiden är det väldigt svårt. Och det är en väldigt hård marknad också, så mycket spelar in om ett spel ska lyckas eller inte, ska jag säga. Sen ska vi ta upp lite andra saker som jag hittade här i betan, som ni kommer också se i de här klippen bara som rullar till här bak ibland. Det är nämligen så här, eftersom jag inte kunde questa vidare och jag kände att jag stod mer eller mindre still och det var för svårt helt enkelt att questa vidare, och det var slut på den här beta-helgen som var, och då tänkte jag att ja, men jag försöker gå vidare till en ny zon och se det nya området. Det var nämligen så att det gick inte, det var som en vägg, en osynlig vägg. Jag vet inte om det kommer vara så att det är någon typ level cap-låsning, att du inte kan gå över den här gränsen, eller om det helt enkelt är så att den där zonen fanns inte i betan. Jag är inte helt hundra, men i alla fall så känns det väldigt orealistiskt på något sätt, något som jag inte gillar, att man förhindrar människors rörlighet, att det är bara den här zonen du får vara, du får inte vara i någon annan zon, utan här är det liksom låst, här kommer du inte förbi. Och det finns egentligen ingen anledning, det är bara en vägg, en osynlig vägg, du kan inte springa längre, du stannar liksom. Så det är väldigt synd, jag tycker inte det är så mycket Elder Scrolls över det heller. Nu ska vi gå in på det här med faction-grejen också, som jag har anpekat på, så har jag ju anpekat på några grejer, både för- och nackdelar här egentligen. Det fördelarna för mig som jag tycker att man har de här faction-grejerna, att man kan på vilken ras som helst, vilken faction är, att det faller mer in i Elder Scrolls-sammanhang, att faktiskt raserna flyttar på sig och går med i olika allianser och knyter band med varandra. Det tycker jag är väldigt bra att man har fått till det. Dock även att det kanske kan bli lite problem med balanserna mellan factions, men som jag sa tidigare så har vi sett det i andra spel också, där man faktiskt har haft två factions. Dock ska sägas att i vissa spel har man ju försökt i början, men sen har man liksom släppt på det där mer och mer, för det har kommit krav från spelare. Jag tycker det är ganska intressant att företagen lyssnar så extremt mycket på spelare och sen får man problem efter det. Jag tycker att Elder Scrolls kanske skulle kunna vara lite tuffare här, men i alla fall, strunt samma. Nu är det så i alla fall, och det är så spelet kommer se ut när det släpps. Hur har jag valt nu då att spela? För nu har jag gjort mitt val. Nu har jag kommit fram till vad jag vill spela och hur jag vill liksom börja det här spelet och börja min resa. Sen får vi se om det är där jag stannar eller inte. Ibland så väljer man ju fel och ibland så hittar man andra vägar att gå. Ibland så går upp en glödlampa och så får man ett litet ljus i skallen och tänker, nej, så här skulle jag vilja spela istället. I alla fall så har jag testat de mesta klassen, eller jag har testat alla klasser ska jag säga. Det enda som inte fanns nu då i spelet som man pratade om väldigt tidigt var Warden. Det var också en klass som skulle kunna kommit, men den såg vi aldrig något av. Jag vet inte om det är något man håller på eller om man kommer släppa det vidare senare. I alla fall så är det ju så att jag har valt att gå Nightblade. Nightblade som jag kallade mer utav en rogue-klass-aktig grej, och det är väl på grund av att de har det med stealth och de har mycket assassination och såna här grejer som är, alltså, det är lite mer lönnördaraktigt. Då för att komma in på dem, anledningen till att jag väljer att gå det i början är för att jag vill ha lite utav deras cellfil och lite utav deras finish-attacker som finns för att kunna börja bygga min karaktär.
ner mot att jag ska kunna dual-specka och gå in i en helt annan klass än senare. Vilket är då Dragonite som jag kommer spela med också då. Jag kommer välja en väldigt offensiv, eller väldigt mycket inriktad på damage i början för att kunna börja levla upp. Och sen eftersom så kommer jag gå in mer på den defensiva stilen. För att kunna växla lite där. Det är något som jag har tänkt ut i alla fall till en början här då. Att jag vill ha de här self-healersen, jag vill ha de här finish movesen från Nightblade till början med, då jag inte kände att Dragonite hade det jag sökte i början, utan att det kommer lite senare och kan vänta med det. I alla fall som jag ser då på min karaktär, så är att jag kommer ha, självklart kommer jag gå bära heavy armor på grund av att jag väljer att spela orkklassen, så kommer också heavy armor få lite mer XP till det här, levlar upp min heavy armor, vilket jag tycker är väldigt tryggt, för jag kommer fortsätta använda heavy armor i hela spelet. Dessutom så har jag valt att gå med tvåhandsvapen, alltså tvåhandsvärd eller tvåhandsyxa eller tvåhandsmace. Troligtvis så ska jag försöka inrikta mig på att gå mace, för jag vill ha den här armor penetration som kommer från mace, man kan specka in den senare. Det anledningen till att jag väljer tvåhandsvapen är att det finns en väldigt tidig charge där, och den är jag faktiskt väldigt intresserad av. Och eftersom man använder stamina på det och jag använder magica på Nightblade i början, så kommer det bli väldigt bra mix, för jag kommer kunna använda båda de här barsen väldigt effektivt som jag känner det. Och jag kommer inte gå så mycket på att använda sköld, för det kostar väldigt mycket i början med skölden, just med staminan. Och det kanske är något som jag kommer då mer och mer köra in på sen när vi börjar utspecka, så kommer jag mer och mer gå in på att bli ganska defensivt i min spelstil också. Men anledningen till att jag väljer att gå så här i början är på grund av att jag vill kunna känna att min leveling blir så smidig som möjligt, och jag kommer in i spelet så fort som möjligt. Att jag även klarar mig själv väldigt mycket utan att behöva egentligen vara en grupp och känna att jag ska stå där och tanka och någon annan ska dela ut damage. För det känns lite som när jag spelade, det tog väldigt lång tid att få min mobsen bryta ner dem just i början när de körde shield. Men i alla fall, vi får se vad som händer när spelet börjar. Dock har jag testat caster och jag känner att det kanske inte är något som jag vill gå just nu, utan jag går den här vägen och sen får vi enkelt se vad det leder till. Men det var egentligen vad jag hade för den här veckan. Jag har ju som sagt inte kunnat spela något mer nu, och sitter mer och mindre och väntar på att det här spelet ska köra igång. Och vi ska få sätta tänderna i det, och sen kommer ni självklart att vara med, och jag kommer försöka spela in så fort som möjligt när vi har spelat. Börjat med releasen, så kommer jag självklart spela in någonting jag börjar spela också, så kommer ni följa med, alltså ni ungefär gjordes i Star Wars The Old Republic. Det kommer prata mycket om klasser, det kommer till exempel läsa på lite om stats och sånt. Det blir ju så när man spelar och försöker bli bättre hela tiden och nå den här PvP-delen, för det är PvP som kommer bli ett ganska stort fokus i alla fall. Det brukar bli så när jag spelar, jag gillar PvP och det är något som jag verkligen fokuserar på. PvE-biten, det är någonting som jag tycker att man kan uppleva mycket själv, och visst, man kan komma med tips och idéer också även på PvE-biten om det är något med stats och sånt, för jag är väldigt intresserad av stats och läser väldigt mycket om det och så vidare. Men i annat fall så önskar jag er en trevlig helg och see for out.